Emma! Tjena! Fy fan, ja, det här är helt orört. Ja. Där får ni av oss. Och den blåa soffan, vet du, den har man ju... Där har det gått hett till, kan jag säga. Ja, fy fan. Ja. Där vinner det, möblerar det där, överraskar henne. Ta någon jävel kanske. Eller har ni haft inflyttningsfest redan? Nej. Jävla otur då. Blir ju nu då. Jävlar! Bra att dricka mig igen. Vi gör så här. Vi tar en liten pruttare först. Han lugnade. Lugn! Nej, inte där än! Här kommer prutt nummer två, Jonas. Och ni då? Lugnade! Vad gelar, Jonas? Va? Fy fan, det var länge sedan vi såg. Det var golv, sa det. Brunt golv, nej. Ja, det var brunt golv. Brunt golv. 5, 2, 3, 1. Det här kanske vi kan ta... Jag vet inte. Momsfritt. Ja, det var det var. Ja, det är lugnt som fan. Jag håller på att dra kablar bara, för jag... Helan går och halvan åker radiobil. Ja, kom lös Jonas där. Say you, say me, say it all together, Maxwelly. Say you. Hallå. Hur går det? Fear of a dog. Fear of a dog. Maiden. Iron Maiden. Ja.